Beskriv andra med tre ord. Felix, skulle säga att du är hysterisk, du är ADHD, ADHD och asrolig. Ja, så kul, kille. Oj, jag var kul bara. Nej, men det, tack. Aj, jag träningsvärd. Nej, men gud. Från igår morse? Ja, nej, från, ja, från igår morse. Alltså, jag kunde inte gå upp, jag bara... New times nu, new Benji. Brukar ni låna kallan, eller? Du har ju stort skor och gjort sönder dem och grejer. Ja, du har stått mina solglasögon och gjort sönder dem och grejer. Nej, det var ju totalt borta. Vem är klumpigast? Felix. Nej, det är väl du, skojar du? Du körde in din bil i ett dike för två. Det är inte klumpigt, det är bara såhär väglaget. Det är klumpigt. Så du, Felix, nej, du är så här sociala situationer, du kan såhär skeva till det lite och folk bara såhär, Benjamin. Aldrig. Ja. Jag är felfri. Okay. Vem av er gjorde störst tonårsrevolt? Jag. Tror jag. Visst, du bytte efternamn, det tror jag ändå. Jag har inte ens bytt efternamn. Jag har hetat vad jag hetat i hela mitt liv. Nej, men Felix gjorde väl en tonårsrevolt som kom ut från sitt boyband och blev solartist. Exakt. Ja. Grattis. Tack, för det känns så bra. Äntligen får du synas själv. Som du alltid vet. Vem av er kommer att skaffa barn först? Jag, tror jag. Felix, tror jag. Ja. Om ni hamnar på en öde, vem hade klarat sig längst? Felix, tror jag. Ja, 100%. Ja. Vad är wifi? Vad är wifi? Instagram? Exakt. Jag måste lyssna på det. Ja, 1% här! 1%! Finns det ingen aux här? Finns det ingen aux? Jag har en fet demo som jag spelar med. En fet demo. Hörrni, vi kommer ändå dö nu, så vi lyssnar på alla låtar jag har skrivit. Vi lyssnar på alla låtar. Vem har sämst morgonhumör? Är du själv på morgonen? Jag är ju soft. Jag är ju vaknar ganska. Jag tror det är du. Ja, men okej. Okay, jag är kanske lite... Ja, jo, i och för sig. Kan ni beskriva er själva? Med tre ord. Oj. Fantastisk, unik, genibarn och... vad sa du? Genibarn. Vad är genibarn? Geni. Ah, genibarn. Och talangfull. Nej, jag sa det. Ska vi säga det vi beskriver varandra? Egocentrisk. Oh, jävlar. Rolig. Ödmjuk. Kan man vara egocentrisk och ödmjuk? Ja, jag tror det. Mm. Ja, obviously. Men jag är lite egocentrisk, menar jag på att jag är oftast i min egna värld. Att jag kan liksom, jag fejdar oftast ut från grupp, när vi är typ jag och mina polare, då fejdar jag ut och så går jag in i min egna värld och så här, kollar telefonen. Lite som igår. För att jag gillar att vara själv oftast, men inte ensam. Jag gillar att vara själv bland folk. Jag känner inte att jag måste vara en del av samtalet, utan jag tycker bara det är mysigt att ha vänner och sånt där. Men jag vill inte heller vara själv. Alltså, eller jag vill vara bland folk, men jag känner också då att jag alltid har ett socialt ansvar att vara med i konversationen, ta in folk och bära upp allting. Att det känns, jag känner alltid att jag har, alltså hela sociala situationen ligger på mina axlar. Vad har jag för tre ord då? Jag skulle säga att jag är känslostyrd, typ. Men lättsam, typ. Och långsint. Brukar ni prata känslor med varandra? Hela tiden. Jag har haft väldigt lika liv också på senaste tiden, så det är absolut. Förutom att du inte har vunnit med Nystar, men annars så är det rätt. Just det. Men nu är det nästan, jag har två poäng ifrån. Nej, men vi har jättelika liv och jag relaterar jättemycket. Okej, men vi har suttit med, vill ni hälsa till? Filter Kids, fans. Ja! Filter Kids! We love you! Puss, puss. Tack för allt ni gör. Tack för all support. Ha det så bra. Rösta på mig. Tjo. Ja, ni behöver inte rösta på någon av oss. Nej. Ni får gärna gilla oss. Ja, lyssna på Everything Day på Spotify.